Den här veckan har jag fått den här otroligt fräcka X-Files t-shirten där man tydligt ser Mulder och Scullys silhuetter i X-et. X-Files är också kanske den bästa tv-serien som finns om man tar bort ungefär 2/3 av alla avsnitten. Men det är ju en annan historia. Ha det gott, hej!